Föreningen startade med Erik Stegman. Han fick polio när han var barn. Och på grund av det så förlorade han sina händers hjälp och var tvungen att göra på annat sätt. Och han var den som sen startade mun- och fotkonstnärerna. Och då var det några här i Sverige som var också med när det startade. De har vi på svartvita bilder här uppe i taket. Det var Sune Fick och Elof Lundberg, Henry Ullberg och Eva Thor. Föreningen har ju vuxit enormt mycket under alla de här åren som vi har funnits. Och här i Sverige så är vi 9 stycken. Och världsomspännande runt om i massvis med olika länder, då är vi totalt runt 800 idag. Och det bara växer och växer, och det tycker vi är fantastiskt kul. Och det är tack vare er som vi kan växa och som vi kan fortsätta att måla och livnära oss på det här. Därför att ni köper våra reproduktioner som görs utav våran konst. Tillsammans nu här så vill vi framföra ett program, men då måste vi ju ha någon som håller ihop det och som som vi tycker väldigt mycket om. Så låt mig presentera och varmt välkomna Ulf Elving. Vad trevligt att komma på vernissage, vår salong, och alla glada ansikten här. Hur är det med det här mun- och fotmålandet? Finns det som i annan konst trender? Jag menar, vi har ju genom historien haft kubism och surrealism och skagenmålare och olika skolor så här. Är det samma sak i den här branschen? Alla har ju sitt eget uttryck. Samtidigt så är vi nog alla medvetna om att vi målar ju sån konst som också människor som köper våra kortkalendrar tycker om. Så att det blir ju inom vissa ramar kan man nog säga. Men sen gör vi ju en del konst kanske som aldrig kommer hit, som vi gör hemma också. Hur går det nu? Det är så fina grejer. Men hur går det när vi skickar färre och färre kort? Det är smsas och det är mejlas och sådär. Men hur går det med verksamheten när... Ja, konstnären är ju vi som äger föreningen, så allt ni köper det går till konstnärerna och fördelas rättvist mellan oss allihopa i form av stipendier och månadslöner och andra utmärkelser. Det är ett väldigt rättvist och väldigt genomtänkt system av Erik Stegman när han en gång startade den här föreningen, och ett sätt som håller fortfarande och kommer att hålla i många år till. Så det är jätteroligt. Ja, visst är det trevligare att få en hälsning på ett vackert kort än på sms eller mail, det måste jag säga. Så det ska vi uppmuntra och hålla kvar vid. En sommar som vi sjöng en gång när vi gick i solvarm sand. Den sommaren, jag minns den än. Den sommaren, jag minns den än. Jag måste säga att det var en upplevelse att komma hit. Det är så imponerande med konstverken och konstnärerna och hela organisationen och hela arbetet med det här. Jag är djupt imponerad och väldigt glad och tacksam över att jag fick vara med här. Och målen har varit
första målet mest med tuss och kryptösen. När jag var riktigt liten och gick på lekskolan. Jag fick ge alla rätt förordning. Jag började få konstkurser på universitetet. Där har jag gått 20 år tillbaka. Och sen så har jag håller på med skulptur också. Jag har gjort nej till min lilla hund som jämt med mig. Jag tjänar en till två gånger veckan. Och så har jag fått många vänner här. Hej. Hej. Åtta. Här är en helt vanlig hummersallad med räkor, ägg och en rodellen och vitlöksdressing till. Och sen där borta är det en italiensk mandelpotatissallad. Nu är mandelpotatis kanske inte så italiensk, men det är med basilika och citron och lite vinägrett. Gott, så bra. Åh, västerbottenost och bröd. Och lite champagne, givetvis. Mm. Konstintresset fick jag när jag var ungefär 5 år gammal och jag gick på dagis och fick gå på min första konstutställning när vi bland annat tittade på Zorn, Midsommarnansen, den målningen. Och då fick vi först titta nära målningen på själva penseldragen och se att det här att det var gjort utav färg. Sen fick vi backa lite och se att hur bilden framgick. Så där blev jag fast. Första gången som jag provade måla så satte jag fast ett specialgrepp på fingrarna. Men då blev jag så trött i axeln och armen så att det funkade inte. Och det vart skakigt och det vart absolut inget bra alls. Så då var det en kompis till mig som sa att ja, men du kan ju prova måla med mun. Men då tänkte jag men det kan man inte göra. Det funkar aldrig. Men jag provade i alla fall. Och sen när jag kände att jag fick ett väldigt bra grepp och det vart stabilt så. Då fortsatte jag. Och sen har jag övat på. Och då kom min mamma och sa att det finns en
förening som heter Mön och fotmålarna och visade en almanacka hur bilderna såg ut. Jag tänkte att det där är inte möjligt, det där är lite fusk eller någonting, tänkte jag. Man kan inte måla så där bra. Det var första tanken som jag hade. Det bästa med föreningen, det är den grundläggande ideologin som grundaren Arnulf Stegman. Hans idé om att vi kan stå till tjänst för varann. Det var någonting som tilltalade mig otroligt mycket. Och den hjärtligheten som han hade. Mm. Vi var ute på ön här med vänner och skulle ha det väldigt trevligt och mysigt och så. Men eftersom vi alltid har det årliga kvällstoppet så var det ju även så den här gången och vattnet hade sjunkit undan extra mycket. Så jag skulle hoppa i och dyka i och plana ut lite smidigt, men det var alldeles för grund så att jag dök i och bröt väldigt högt. Så, och det var 1998. Mm. Jag har ju målat ett porträtt på Wille Crafoord för ungefär 4 år sedan. Och det var i samband med att jag var ner på en spelning, han spelade på Brandstation. En restaurang här inne i stan. Och jag skickade iväg målningen på en surprise. Så han visste att han skulle dyka upp, men han visste inte vart vilken spelning han skulle vara på. Så då skickade den i lite hemligt på posten och berättade för krogägarna här att de skulle lämna över den helt enkelt på spelningen han spelade. Så han var glad över den. Och den vart bra. Så det här är målning nummer 2. Och den här är lite mer i 1800-talsstil. Så. Ja. Sikte till. Det var ganska roligt när jag började måla. Det var en lärarinna som sa till mig att jag inte skulle klara av att måla med olja. Hon tyckte jag skulle börja använda en annan teknik istället för att använda olja då, eller oljefärger. Men själv tyckte jag att det gick bra att använda oljefärger. Så jag bara fortsatte med det. Jag struntade i henne och bara fortsatte att använde oljefärger. Så jag gick i några kurser och började måla, teckna. Och upptäckte att det gick bra. Från början kom jag från Peru. Jag hamnade i rullstolen 75. Och det var en stor förändring. När jag målade så fick jag lite problem med penslarna. Jag bytte sönder dem. Så jag ringde runt och kom i kontakt med en förening i Stockholm och sa att vad jag målade och jag hade problem med penslar. Jag fick flisor i munnen och jag sökte någon som också målade. Och ville veta hur andra hade löst det här problemet. Hisha här i Göteborg. Jag bor här i Göteborg. Och han började berätta om föreningarna då. Att man kunde vara med, skicka sina tavlor. Det var så jag började kontakta föreningarna. Jag vill klara av alla motiv. Först och främst kroppen.
Jag är väldigt fascinerad att själva kroppen, anatomi, hur det funkar, alla rörelser. Så att jag vill verkligen lära mig och behärska den där. Jag brukar gå till någon typ marknad och plocka upp grejer, grönsaker, frukter. Jag bestämmer mig för att måla en frukt eller en grönsak. Och så fyller jag på resten då. Så jag koncentrerar mig bara på en frukt eller en grönsak. Och så komponerar jag i efterhand. Det här är min senaste tavla. När jag söker motiv så brukar jag gå till affären och se på olika grönsaker och frukter. Och jag fick se på det här granatäpple. Och då tänkte jag att det här vill jag måla av. Jag intresserade mig mest på granatäpple. Och de andra som kommer med i bilden, de bara fyller på. Jag struntade i dem. Men jag började med själva frukten och sen grönsaken. Och sen kommer det här ingefära och själva vasen. Men som sagt, de bara fyller på. Och så blir det av den här bilden då. Han är väldigt lugn, tänker igenom sakerna väldigt mycket. Han säger inte mycket, han är en väldigt fåordig man faktiskt. Han slösar inte så lugnt, bara för att slösa, utan om han ska säga någonting så säger han sakerna. Men annars så pratar han inte mycket, han pratar inte mycket faktiskt. Jo, det stämmer. Ja, han är väldigt tystlåten, men pratar det man behöver liksom. Om jag ska vara ärlig så vill jag bli den bästa bland alla fot- och munmålare. Så att jag kommer att fortsätta och teckna och måla. När jag var 9 år så följde jag med 2 assistenter på kvällkurs. Och det var där jag började måla. Och sen har jag fortsatt. Jag målar mest akryl. Men jag börjar med akvarell. Och olja har jag gjort också. Olja tycker jag är för kladdigt. Och akvarell tycker jag ibland är lite för blaskigt. Så därför jag fastnat för akrylen. Jag bor i Habo. Och här bodde Sune Fick som var stor innan man och fotmålarna. Och jag fick kontakt med honom. Så jag kom med i mun- och fotmålarna med. Och det var nog 90-91 som jag gick med i mun- och fotmålarna. Midsommarhelgen 1985 var vi utför en trafikolycka. Och där Karin bröt nacken och blev helförlamad. Även andningsförlamad. Och det är därför du sitter som du gör. Jag kommer inte ihåg så mycket sen innan olyckan. Och det är nog bra att jag inte gör det. Jag är så van vid att sitta i perm och sådär. Det är som vanligt för mig. Inga problem. Du löser situationen när den kommer. Som du är. Ja. Du är sällan ledsen. Eller arg.
lite tyst är du. Utom när vi själva, du och jag. Den här tavlan gjorde jag när jag gick en hypnoskurs. Och jag gjorde den för jag ville testa lite olika bilder i en bild. Så då krossade jag lite spegel och klistrade på och målade dit lite olika bilder. Hypnos är ett väldigt stort ämne. Och det tyckte jag fascinerade mig och var kul och ville veta mer om. Och då kom denna tavlan till. Och så åkte vi till Ödeshög. Och där var Bonadea. Ja. Så frågade jag om hon skulle med hem. Och då pep hon och sa ja, och ville. Jag tittade på en annan hund först, men det stämde inte. Sen kom lilla Lia hem till dig. Och det har gått jättebra. Och så när jag säger x, det är ingen katt, det är en hund. Och då lyssnar man. Ja. Hon tror hon är en katt. Gitarre! Ja, vad är det? Det är så vem? Så. Åh, vilken. Gud, har vi. Jag heter Lars Möllback. Du är min dotter. Jag är Lars dotter. Och jag är konstnär. Sedan 2018. Innan dess så har jag mest jobbat med film. Jag är utbildad filmregissör. Och har gjort det hela livet. 2017. Så gav jag ut en boktrilogi. Och det var ingen som ville köpa böckerna. Så jag blev jättesur. Och då köpte min mamma färgpennor. I julklapp. Och det var, då upptäckte jag att jag kunde måla. Sedan 2015.
Så bor vi på en liten gård med två hästar och två hundar, fru och barn. Jag har två hästar, som en är lipizzaner och en är en tinker. Och de båda ska köras in. Och den fläckiga håller vi på att köra in nu. Den är inte så gammal. Och det gör vi tillsammans. Hur tycker du att det går? Du tycker det går jättebra. Vad sa du? Vi tar det sakta, ja. Du har haft häst sedan 98. Och jag har haft häst sedan 2008 blir det. Så vi har haft många hästar. Vi har alltid fått almanackan om munnen fotmålare, även vykorten och det. Och jag har ju också vetat om att det är munnen fotmålare. Och jag har faktiskt tyckt, innan du började måla, att du skulle vara med där. Och plötsligt så är du med där. Inte tyckt. Jag har inte tyckt att jag har varit konstnär. Men nu ägnar jag så mycket tid åt konsten. Och säljer en del. Så nu är jag konstnär. Och konstnärskapet är ett jobb. Det är roligt. Men det var en bra idé jag hade. Ja. Nu är du det på riktigt, ja. Tack. Tack vare mig, ja. Ja, precis. Jag är uppvuxen i Falkenberg. Och där kom vi i kontakt med en man som målade med munnen. Och han och hans fru bjöd hem oss till dem. Och redan då var jag väldigt inne på att måla. Och de ville uppmuntra det, så hans fru ville att jag skulle skicka in Alster till mun- och fotmålarna. Så sen gick det några år. Så kom jag på det själv, att jag skulle ta kontakt med förlaget igen. Och då fick jag åka upp till Stockholm och visa några bilder som jag hade gjort. Och som blev skickade till Liechtenstein sen för bedömning. Och sen i september 2001 så blev jag stipendiat. Att vara med i mun- och fotmålarna betyder ju jättemycket. Det är ju ett erkännande hela tiden. Att få min konst upptryckt i olika former. Och det har jag märkt också när jag är ute och föreläser. Som jag brukar göra, att många människor kommer fram och är väldigt tacksamma och glada för att inte bara jag utan mina kollegor också i mun- och fotmålarna sprider den här glädjen. Jag har alltid målat sedan jag var liten. Det började med att min mamma satte legobitar i munnen på mig och satte pennor i munnen efter ett tag. Och så började jag måla huvudfotingar och annat som alla barn gör. Jag tycker om alla tekniker, för jag blir lätt rastlös och tycker om att blanda olja ibland och akvarell ibland och teckning ibland, så får jag aldrig tråkigt. Från landskap till porträtt ibland. Men om jag får välja helt själv så målar jag helst inifrån hjärtat. Det som kommer upp av om jag lyssnar på musik eller är inspirerad av någon som sagt något bra. Jag föddes i Halmstad 1979 och ganska snabbt förstod man ju att jag hade ett funktionshinder. Och det medför ju att jag inte kan använda mina armar och ben utan måste måla med munnen. Och jag gör allt jag kan med munnen, lagar mat och skriver och målar, men såklart pratar också. Det är den ganska bra på. Många frågor jag får, det är sånt som jag själv tar för givet. Är det inte svårt att måla med penseln i munnen?
Nej, det är det inte. Inte för mig. Alltså, det är ju samma sak för mig som om någon annan gör det med handen. Alltså, det är lika naturligt för mig. Jag känner verkligen att jag har hittat rätt i livet. Att måla och få uttrycka mig på det viset. Och sen att bilderna kan vara till glädje för någon annan också, det är ju ännu mer positivt. Vi har bott här i 3 år nu och vi byggde huset i princip själva med hjälp av lite familj och så. Och Lars gjorde ganska mycket av det tekniska och el och så. Det, ja, du kan berätta själv. Ja, vi har ett intelligent hus och det är ganska mycket funktioner i huset. För allting går automatiskt. Alla fönsterbelysningar går automatiskt och all ytterbelysning går automatiskt. Och vi har skydd under alla apparater så att det inte kan börja bli vattenläckage och sånt. Så då stänger den av vattnet i huset och så larmar den. Men måleriet tar ju upp den största av min tid. Men förutom det så tycker jag om att vara ute i min trädgård. Flyttar man en busk igen då så är hon nästa dag, nej det här var inte bra, så kan den flyttas igen. Jenny, hon är väldigt ordningsam människa. Allting ska vara på rätt plats, annars så blir hon galen. Ja, så det är hon. Och det är det enda som utmärker mig. Nej, inte bara, men du är trevlig och du är rolig och du är lite småkul. Flamsig. Jag började måla när jag var 5 år. Då fick jag penslar och oljefärg och ett staffli av min morbror. Så började jag måla då. Och sen har jag fortsatt sedan dess. Jag gick på många utredningar för då någonting som inte stämde med min kropp. Och 90, början på 98, så fick jag diagnosen MS. Jag målade med höger hand från att jag var liten. Sen då jag var sjuk och inte kunde använda höger hand så övade jag upp vänster. Och sen när jag inte kunde använda den så gick jag och kunde inte göra någonting. Tills det var någon som tjatade på mig, ska du inte prova och måla med munnen? Men det kommer jag aldrig gå. Men det gjorde det. Jag tycker om att måla så himla mycket olika. Oftast så bara sitter jag med en duk eller ett akvarellblock och vet inte alls vad jag ska göra, så bara sitter jag och låter penseln leka och forma till saker. Så växer det fram trevliga bilder. Allt ifrån hus till människor, natur och ja, allt. Den här bilden var en sån där jag inte alls visste vad jag skulle måla. Så bara tog jag penseln och lite färg och bara började dra några streck. Och så växte det fram träd och sten och någon som satt på stenen. Lite färger och stenen har öga och mun
om man tittar. Så det är väldigt roligt att bara forma fram bilder. Ja, nu åker vi. Är vi ute väldigt mycket, så det är alltid kul att de här målar bordet och kunna sätta oss och måla i slottskogen eller något. Kan man se något fint. Innan jag fick det så satt jag bara i sängen och målade. Och det är lite tråkigt efter ett tag. Ja. Härligt. Så mysigt. Älskar att måla träd och gärna få fram olika figurer eller ansikten i träden. Att de har en själ och alla vackra färger och former. Det tycker jag är väldigt inspirerande. Jag är artist, jag målar och jag sjunger och jag skriver. Och 1991 så gick jag ut Musikhögskolan i Stockholm och sen så har väl största tiden ägnats åt sången. Men däremellan mina turnéer så målar jag mycket. När jag sjunger eller målar eller skriver så är det ett sätt för mig att kunna få uttrycka det som jag tycker är viktigt och för mig inspirerande i livet. Och det som är roligt med att både sjunga och måla är att när jag målar då får jag jobba väldigt mycket i stillhet och i ensamhet och ha mycket tid på mig. Medan när jag sjunger då sker själva skapandet framför massor med människor. Ibland är det en skara på 50, ibland är det en skara på 5000. Och det spelar egentligen ingen roll, för det är just kontrasterna som gör alla de olika bitarna väldigt, väldigt roligt. Jag målar både i olja och akvarell och akryl och jobbar även mycket med kalligrafi. Men det som jag tycker är allra roligast vid sidan om kalligrafin, det är att måla i olja. Då har man väldigt mycket frihet att kunna forma om det under loppets gång och göra precis det man verkligen vill ha ut av ett motiv eller en tavla. Och när jag målar så ligger det hela tiden i bakhuvudet att det här kanske kommer att bli ett kort eller en reproduktion i form av en tavla eller kalender eller något annat. Så undermedvetet tror jag att jag väljer mycket motiv som passar sig för sådana saker. Och jag tycker det är roligt att måla natur och blommor och ja, små djur. Och det får gärna vara detaljrikt, det tycker jag om. Jag föddes utan armar och mitt vänstra ben är bara hälften så långt som det högra. Och det är ingen som vet varför jag föddes med mitt handikapp. Jag har målat så länge jag kan minnas. Och när jag var en liten flicka då minns jag att jag kunde sitta i timmar och måla. Och jag älskade de här akvarellpennorna som ser ut som blyertspennor fast det är färg i. Och jag använde de tillsammans med riktigt fina tuschpennor att göra konturer med. Och sen så tyckte jag det var väldigt roligt också att texta. Och senare gick jag kalligrafikurser och
Det har varit ett stort intresse också. När jag gick i åttan så praktiserade jag hos Sune Fick i Habo. Han var med ända från det att mun- och fotkonstnärerna startade för över 50 år sedan. Och han inspirerade mig jättemycket att komma igång och måla mer med akvarell och med olja och akryl. Och han berättade också för mig om föreningen och sa att det måste du söka och bli med där som stipendiat. Så då skickade jag in min konst och blev antagen 1990. Det är väldigt roligt att vara med i mun- och fotkonstnärerna av många anledningar. Dels så har vi utställningar regelbundet på vårt galleri Bonum i Stockholm. Och sen har man sina egna utställningar lite här och var. Sen är det väldigt roligt att träffa alla kunder som köper våra kort och almanackor. Och att få kunna komma ut med sin konst på det sättet, att reproducera i form av kort eller almanackor eller pussel eller musmattor eller vad det än är, känns fantastiskt roligt och spännande. Don't you